fram för höger skänkel. Där ja. Och då kan du rätta upp dig lite själv i lättridningen när hon kommer och söker sig lite mer framåt. Lägg en boll till vänster så hon var lite mer uppmärksam på dig. Att hon svarar upp för innerskänkeln. Där ja. Och ställ om djupt till höger och svara upp för högerskänkeln. Rätt så. De får gå fram där och ta för sig. Här uppe är jag lite trött nu kanske. Kan du in på volten här nere i vänster varv. Stora volten. Den är lite för lös tycker jag i tyglarna. Så du driver på den lite mer fram till en kontakt. Så att du får den lite mer mellan hjälperna fast du ska ha den i en lägre form. Det är sådana konflikter vi kan ha där hon tycker att när han travar av då behöver inte hon. Nej, då får du tänka bakben. Vad var jag bakbenen? Känn bakben. Känn bakben. Se vägen på volten. Så tänk bakben igen. Är de där? Så. Lite mer bakben. Och så ja. Håll kvar lite lätt vänsterställning. Omvriden handled. Böj igenom lite mer till vänster. Vänster skänkel aktiverar. Och ljusna lite innerhanden igen. Fram. Där tappar hon lite driv. Och då går hon inte riktigt fram till yttertygen. Utan då måste du öka på trycket lite mer. Så att hon svarar upp för dig. Så.